Jag gillar smak, jag gillar doft, jag gillar färger. Jag har i mig passion, jag vill visa också vad jag kan. Här var det färdigupplagt. Ja, det är det. Vad har du lagat till oss då som vi ska få prova? Idag, min herre, är sjömans fisk, lite kryddor och kaffe de Paris-sås. Vad är det för fisk? Parisfisk. Va? Fisk, norsk fisk. Vad är det? Norsk, parisfisk. Det är norsk fisk. Det är norsk fisk, ja, men vad är det för sorts fisk? Är det torsk eller lax eller är det sej eller vad är det för fisk? Kaffefisk. Bagueses kallas för det. Va? Bagueses, parisfisk. Ja, okej. Okay. Men vi ser väl vad det är för fisk när vi kommer fram. Mm. Om jag ska vara riktigt ärlig så tycker jag det ser så jävla tråkigt ut så jag vill inte smaka på det ens en gång. Jag är nöjd så, tack. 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 Bagueses. Kaffefisk. Kaffe de Paris-sås, sa du? Si. Vad är det i den då? I såsen, det är den själv köpt i affären så man kan mixa den snabbast med tillsammans med mjöl, Paris och smör. Det är en sån här påse som du har? Ja. Jaha. Tack. Det här är ju en matlagningstävling och då måste man laga mat. Och då är det helt absurt då att jag serverar en färdigköpt pulversås. Så för mig är det jätteenkelt att säga nej. Ingen av oss vet riktigt vad det där är för fisk. Bagueses kallas för det. Så det där blir ett stort nej. När man söker till Sveriges mästerkock som är en av de största tävlingarna var och kommer med detta. Jag blir ledsen. Jag känner mig lite kränkt faktiskt. Så att för mig det är ett jättenej. Tack. En katastrof. Jag tycker det är ett hån mot juryn och mot tävlingen. Det här är bland det sämsta jag har sett under den här tävlingens historia. När jag ser dig jobba där borta vid spisen, hur du smakar hela tiden, öser, fixar och grejer, så jobbar en riktig kock. Jag ska säga en sak. Jag har varit domare i 5 år. Det här är en av de absolut bästa rätterna som har lagats under alla år i Sveriges mästerkock.